När börjar julkalendern? Nu min son. Tjenare, nu hör ni mig kanske lite bättre än förut, men i alla fall. Om ni hör den bakgrunden så strunta i det, för att komma med skön musik också. Ja, vi börjar här. Boom! Åh nej. Oh no. Inte den här banan. Det här har jag sett. På en video, den var ganska svår. Oh, vad skönt. Okay. Var videon svår? Nej, men den här var skönt. Här för mig. Eller så var det en annan. Det var faktiskt... Just det, vi gjorde en sån här parkour en gång. Ja. Åh, vad är det här? Oh my god. Oho. Vänta, jag tror man måste ha flow härifrån. Ja. Oj. Yes. Eller vänta, vart ska man upp? Ska man upp där? Ja, det ska man. Oh yes. Oh. Vänta, om du ramlar nu så väntar jag här. Nej. Nej, vänta. Jag tänkte... Ja, man kan gå upp och stack. Nej! Nej! Vad gör du? Går inte att safea här? Vad gör du? Går inte att safea? Vad gör du? Var du tvungen? Här går du väl att safea? Nej. Nej, men allvarligt, vad tänkte du på? Nej, men ja, det var som du sa, det där med ett block. Du vet när man står och sen släpper man shift. Ja. Mm. Så. Det var ju ganska dumt gjort av Minecraft. Ja. Okej, okay, men ja, nu... Vi fick ju inte en ärlig chans. Nej, eller hur? Men jag brukar göra som misstag på massor av saker. Fan! Ooh. Vad gjorde du där? När jag uppdaterade så fortfarande till samma. Aha. Det kom upp sen när jag klickade help. Och så bara klickade jag liksom. Vad är det så? Skitsamma. Ja, han ändrar ju bara sitt eget spel. Där är ett hål! Tillsamma. Vart? Oh hål. No! Det är inte vi som har gjort det i alla fall. Nej. Det var fail. Ja, det var det. Jag väntar på dig ifall jag fail här. Som är ganska lätta, men... Om du kör hela vägen först. Vad vet jag om det? Sådär då. Sådär, lilla pojkagrisen. Pojkagrisen. Och varför hoppar jag inte? Det var så här typ stanna. Okej, jag kör det här float då. Mm. Bra. Nu kommer jag. Vänta, nu hoppar jag innan du hoppar. Tack Minecraft, nu får du... Vänta, kör ett hopp till. Jävlar. Ja, tänkte väl. Nej. Slash. Sådär. Sådär. Jag vill ju gå dit. Och om ni undrar varför vi har så här lite grejer i chatten, så är det för att vi flög runt och kollar på banorna. Men vi kollar inte på 24 för att avslöja, för att inte avslöja för mycket. Vänta, jag testar hoppa. Jag hatar det där blocket, det stör en. Alltså! Man springer på den där hela tiden! Seriöst. Kom igen då. Ah! Hur ska vi klara det här då? Det är så jäkla jobbig. Nej! Jag klickar på shift så jag ramlar ner. Vilken är det man åker upp av? Vilket block? Jag tror det är båda. Ja, det är båda. Så vi måste springa emellan och hoppa snett.
Jag skulle kunna klara det, men jag klickar på shit, så jag... Nej. Jag vet inte om det går att hoppa snett. Men det kanske det gör. Jag vet inte. För mig funkar det inte. Jag tror att man kan... Seriöst! Vi kör att man... Nej, det där är för svårt. Om man gör så här då? Hallå, går det inte... Går inte att hoppa upp på staketen? Smart. Nu borde gå. Oh! Oh yeah! Vänta du på mig så. Jag kom på det för att... Fasen vad du är bra. Ska jag testa att hoppa ner här då? Känns mer safe. Fast det funkar inte. Nej, kan du gå ner där? Vart är blocket för det, då? För det är där. Där. Nej, nu kommer inte du komma upp. Det var dumt. Ja. Vi gör så här då. Bra, nu kommer jag... Now I come. Då var det ett frågetecken med sin mage. Nej, vad dum du är. Ja, men förlåt, jag trodde vi var game 3. Eller 2 menar jag. Jag trodde faktiskt det. Idiot! Min idiot! Okej, nu får jag inte fälla för då kommer jag dö. Ooh, han kör en dra en jord alltså. Vänta, vi hoppas... Vänta, nu kommer jag! Geronimo! Oh no! Oh no! Fast vad jobbigt. Vänta, man ska hoppa på sidan så där va? Ja. Nej, varför sprintar jag inte? Nej, dropp det, sprint. Ja, så brukar jag. Jag försöker akta mig lite så där. Åh, DM! Sitt hoppet! Du kan väl köra. Om man inte klarar det här, då är man sämst. Åh, jag kan också klara det. Då klarar du båda er. Mm, för första gången. Oh! Wow, 1, 2, 3, kom in. 1, 2, 3. Det här var 7 minuter. Nej. Sådär. Ja, men då slipar vi då. Jag tar en halv stack, sådär. Ja, men då hej då, vi ses i nästa video imorgon. Mm-hmm.